Det är ju spännande det här, får man ändå lov att säga. Det finns ju en hållbarhetsaspekt också. Jag handlar alla mina julklappar och allting på nätet. Det är helt värdelöst att vara ute i handen. Jo, det är, jag tycker framförallt är det bekvämlighet och att man sparar tid. Som att börja handla julklappar nu, det är väl jättebra som man kan ägna tid åt familjen och allt. Men vad sitter du och stannar? Om vi vill ha livaktiga städer med butiker nära, då måste vi ju handla i butikerna. Vi kan ju inte handla allt på nätet då. Jo, men vi kan handla på nätet, så kan vi gå på stan och äta och fika och umgås med varandra istället. Nej, vi kan handla i stan också. Tack så mycket, Arne. Tack, Steff och Törnqvist också för din medverkan i den här. Då går vi till nyheterna. Ja.